Jag tänkte börja med att fråga, hur många är det här inne som har lyftat någon gång senaste året? Ja, det är några stycken. Okej, jag heter Johan, det är John. Och vi tänkte förändra det här med våran app, iPhone-app som heter Hitchi. Tanken med den här är att man ska som antingen resenär eller du känner att du vill dela ut en plats i din bil så kan båda använda den här appen. Och vi vill göra det hela mycket roligare och socialare upplevelse. Så vi har under de här 24 timmarna så har vi kanske sovit 10-15 minuter. Så vi börjar bli ganska trötta nu. Men den finns live idag och vi, ja, som beta då. Men vi kan visa om ni vill. Så det är bara att gå in och kolla på gethitchi.com. Tackar. Tack! Wow. Tack.